Hey, welcome until baka. Wis kago iyan ng retelling niyan. Iali kami ko X plus M. So, may agar sakri fer, min fera. Yan ang gong. Do ede ko som bestemme riktningen. Det därför den heter riktningskoefficient. Och M, var hittar man M? Man hittar i x-axeln. I-axeln. I-axeln. Okej? Okay. Så K, det är den som bestämmer hur den beter sig. Och M, det är bara en punkt i axeln. Okej, okay, titta. Så om vi har 3x minus 4, det betyder att vi har punkt i axeln som är negativ 4. Så alltså M är lika med negativ 4 och K är 3. Det betyder att K är ett steg höger, därför det finns osynlig när det är heltal, det finns osynlig ettan där. Och tre och åt, eller både och, kan du göra också att ett steg till vänster och tre steg neråt. Det går bra också. Okej, okay? Men vi ska titta på ett steg höger och sen tre steg uppåt, ett. 2, 3, där. Ett steg höger, 1, 2, 3, där. Ett steg höger, 1, 2, 3. Jag brukar säga till mina elever att det räcker med vad heter det? Två punkter. Som du ser här, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så de är i samma linje. Jag har inte så bra linjen nu, men när du gör det så blir det mycket bättre. Gör det med din skrivblock. Okej, okay? Vi tittar nästa. Så har vi y är lika med negativ 2 tredjedelar x minus 4. Det är fortfarande m är negativ 4. Varför det? Det jag vet inte. Men k är negativ 2 tredjedelar. Det kan hända också k är 2 genom negativ 3. Vad det betyder är att det är tre steg där och två steg neråt. Ja. Eller tre steg till vänster men två steg uppåt. Det är samma. Okej, okay, så 1, 2, 3, 4, det är fortfarande där. Om vi skulle göra den första då, tre steg, 1, 2, 3, höger och sen två steg där. Men om vi ska göra den andra, det är tre steg, 1, 2, 3, här är vi, och sen två steg uppåt. Ser du att de är i samma linje? Tre steg och sen här är vi nu. Så fortsätter det. Fortsätter och fortsätter. Okej, okay, nästa. Här har vi, den här heter den som jag ska gå igenom egentligen här också. Jag vet inte om det finns här. Nej, det är inte här. Okay. Så vi ska titta på när vi har en punkt och K. Det betyder vi börjar inte med i-axeln. Vi börjar med den här punkten. Så vi har två där och tre. Där är 3. Okej, okay, det här är 0, 0. Okej. Okay. Och sen negativ en halv betyder 0,5 betyder negativ en halv. Så här är det punkten. En halv. Två steg till höger. Ett steg neråt. Eller två steg till vänster. Och ett steg uppåt. Men vi gör det första. Två steg höger. Ett steg neråt. Den andra, två steg vänster och ett steg uppåt. Så ser du att den går i samma linje. Om man vill veta vad är M nu, så M är, vad heter den? 3, 4. Så om de vill veta vad har den här linjen för ekvation, blir det
negativ 0,5 x och därmed 4. Där är 4. Okej, nästa. Här har vi inget m som du ser där. Vi har bara 2/5. Det betyder den är 5 steg åt höger och 2 steg uppåt. Men vi har inget m, det betyder m är 0. Så börjar vi genom origo. Och sen vi har 1, 2, 3, 4, 5. Där. Och sen 2 uppåt. Där. Och vi kan göra här också. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen 2 neråt. Så ser du att de är i samma linje. Så. Den här, om du har inget m, om, säger jag, m är lika 0, då går du genom, linjen går genom origo, alltså 0 och 0, då heter den här proportionell linje. Ja, då är det handlar om rita linjen i lika med kx plus m, sidan 82 till 86, 2017 till 2031 uppgifter som du ska göra. Men jag ska inte gå igenom sen mer om y är lika med kx plus m, därför att jag ska gå igenom pö, några delar av den här. Det här är det första, så om du vill titta på vad du kan göra där, så gör du i sidan 99 till 100, 2072 till 2082. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!